Leden och getingar. Jesse, ett sånt bonäste. Där stod som en skyskrapa. Är det någon hemma? Jag vet inte. Jag kan ju knacka på och fråga. Var den där? Ja, du Nisse. Ja. Här är en som gluttar fram nu. Du kan se arg ut. Nej, det är inte farliga. Om man inte retar dem. De är fromma som lamm. En kan nära på att klappa dem. Vad är det med dig? Du ser ju tok ut. Varför svarade du inte när jag frågade? Nej, jag kunde inte. Det var en geting som hade buklandat på näsöppen på mig. Och hade gadden ute. Nej då. Du sa inte var rädd. Vi vill bara leka som barnungar och hundvalpar. Lite! Ja. Du har en geting på halsen. Ja. Nej, ta bort den! Ögonblickligen, ta bort den! Nej, jag vågar inte! Du skyndar dig! Nej. Ja, jag kan få med en för livet! Ta bort den innan han sticker! Nu stackaren!